ça. Bon, nous faisons nos sens au compte. Je dis pour grand, c'est normal, en fait. Här är egyptisk falafel. Ja, jag kommer med. Här är liksom ett ställe, falafel känner jag inte kan vara full måltid, men det här är mer som en liten snack. Det här är en av de bästa falafeln jag ätit förut. De gör brödet alla minuter här inne. Och ja, kör! Mm. Alltså, vi behöver inte Malmö längre för vi har den här. Det finns ingen anledning att ha man nu. Det här är så gott. Kolla här. Så ni ser falafelbollen här. Helt fantastiskt. Är det något av det bästa Stockholm har? Såsen är rätt i kombinationen. Det här är... Det här är så gott. Det är inget kladdigt heller. Det är jobbigt för folk som inte bor i centrala Stockholm för man måste duscha efteråt. Ja. Nej, men... Tamaya. Tamaya. Vad är det för?